ska vi börja med att vi sjunger två verser idag, Gräns över sjö och strand. Alice Tegnérs välkända bosättning av Victor Rydbergs text. Vi sjunger två verser och sen så därefter så kommer vi att i kören och ensammen att framföra ett insiljoner av din bokstånd. Men först Gräns över sjö och strand. Thank you.
Ja, nu kommer ni inte undan, det är bara så. Hosianna Davids son, en sång som han Abifoner skrev och som länge räknades som körsångens nummer ett på ett sätt. Och den var alldeles för svår för församlingen att sjunga, så därför blev det körsång. Men nu så är det faktiskt så att den har, vi förväntar oss att ge mig att sjunga. Vi tänker, kom igen, det blir gel, om det inte var så någonting emot den.